en video där jag visar vad jag fått på posten. Och ja, jag kan börja. Jag har fått två brev som jag tänkte visa. Så jag börjar med det första brevet. Och jag fick det från en tjej som heter Olivia. Men jag fick inget brev i det. Alltså inget sådär att hon har skrivit liksom. Ja, men... ja, ni vet. men jag vet i alla fall att det var från henne. Därför att jag skypade med henne sen. Så. Så jag tänkte visa vad jag fick av henne först. Då fick jag först den här. En varm mask. Så. Det står bara warm mask. Och sen så vårdande och rengörande ansiktsmask. Innehåller kaktus, ginseng och jasmin. Jag hoppas att jag uttalar det rätt. Men det är som en, ja, men en grön ansiktsmask. Och jag tror att den här är väldigt bra. Så, den här. Sen så fick jag en moisture mask. Alltså moisture mask. Och det är återfuktande och mjukgörande ansiktsmask. Så ja. Den här är rengörande och den här är återfuktande och mjukgörande. Och den här innehåller jordgubb och vanilj. Så de här två. Ser fram emot att använda dem. Sen så fick jag ett Shea Body Butter Test. Och det ser bara ut så här. En sån som jag gav bort i min giveaway också. Fast inte den här utan en annan. ja. Sen så fick jag en studsboll med en liten delfin i, som man kanske kan se. Jättegullig. Jag provade studsa med den, det var jättebra. Sen så fick jag ett lila pärlarband som ser ut så här. Bara vanligt. Sen så fick jag även en liten pärldocka. Men när jag öppnade brevet så hade den här gått sönder, så det var väldigt tråkigt. Men jag ska, man kan ju limma den och så. Men det är i alla fall en liten docka, eller en liten tjej, så. Och de här delarna har lossnat från varandra. Så, det var lite tråkigt. Så. Men i alla fall, jag vet inte, det var pärlor eller gummikulor eller något sånt där. Väldigt kreativt i alla fall. Och det är ju trots allt tanken som räknas. Sen så fick jag i ett annat, så fick jag en tjej som heter Amelia. Och då fick jag väldigt mycket saker faktiskt. Och ja, jag tänkte visa dem. Då fick jag först ett sånt här mobilfodral. Och det är ju vitt. Och ja, det är sån här apelsinklyftor på, eller vad man ska säga. I olika färger. Och det här har hon gjort själv på slöjden, sa hon. Ja, min mobil är ju en iPhone, så den ryms tyvärr inte i den. Men man kan ju ha den till annat också om man vill. Så den där. Just det, jag ska läsa brevet jag fick av henne också, kom jag på. Det kanske jag skulle göra först. Men jag fick ju ett sånt här brev där hon har skrivit saker. Till dig underbara Vilma Nilsson. Du får mig att le. Du är helt underbar. Du kan göra videos. Du är den bästa. Tack så mycket för fina texten. Frågor. TV eller dator? Jag tror jag väljer dator. Julia eller Frida? Och det är ju alltså två olika tidningar. Och jag tror jag väljer... jag vet inte. Det är ganska svårt. Kanske... jag vet inte. Jag har ju prenumererat på Julia, så jag tar väl Julia. Glass eller godis? Jag tror jag tar... godis. Godis eller chips? Godis. Kompisar eller pojkvän? Det kan jag inte välja mellan, för det är två väldigt viktiga saker. Och på tal om kompisar så har jag min kompis här. Tjena! Så jag kan... nej, jag kan inte välja där. Familj eller vänner? Då väljer jag nog familj. Från Amelia Magnusson. Så ja, det var det här brevet med frågor jag fick av henne. Så nu tänker jag fortsätta visa sakerna. Sen så fick jag en sån här Girl IT-premie.
Och det är en sån här man kan vinna, nej, inte vinna. Det är en premie som man skickar inom några dagar, så får man en sån här make-up-väska, eller ja, make-up-väska. Och den ser då ut så här. Så ser den ut, som ni kan se, hoppas jag. Sen så fick jag ett iPhone-skal, och det är av papper. Och det står, jag älskar dig på det, och så är det massa söta hjärtan. Så, ja, nu har jag ett skal på telefonen, men så här då. Så ja, det är lite gulligt. Så ser det ut. Sen så fick jag en Everlasting Foundation. Eller jag, jo, jag tror att det är en foundation-tester. Och ja, det är från Oriflame Sweden. Up to 10 hours. Ja, så den får jag väl testa någon gång. Sen så fick jag ett läppstift från The Color Workshop. Och jag tänkte visa vilken färg det är. Den är så här korallfärg. Beige-aktig, korallig typ. Lite så. Så jag tänkte swatcha den lite. Oj, den var mer guldig också. Det var en fin färg. Så om ni kan se här, tror jag, hoppas jag, så ser den ut så ungefär. Så en fin färg. Sen så fick jag en liten ögonskuggspalett med 4 ögonskuggor som också är från The Color Workshop. Som ser ut så. Och det är mörka, fina färger. Neutrala färger som jag tycker om väldigt mycket. Och det är en grå, en mörkgrön, en brun och... det är en ljusgrå och en mörkgrå svart. Så ser de ut. Och de är... Ja, jo, de är ganska pigmenterade. Jag tycker de här är jättefina. Jag har redan använt den här. Så. Ja, det var verkligen jättefint. Sen så fick jag ett nagellack från Nordic Cap of Sweden. Sweden. Kan knappt uttala mitt eget land. Så här ser det ut. Och det är en vinrödaktig färg med lite lila skimmer i. Den är jättefin. Jag har inte provat den än, men jag tänker göra det snart. Så ser den ut. Sen så fick jag bara 2 hårsnoddar. Det är ju alltid bra att ha. Sen så fick jag ett mobilsmycke som ser ut så här. Det är, jag vet inte riktigt, det är en liten söt gubbe bara, som ser ut så här. Som har blåa vingar och håller ett rosa hjärta i handen. Som är jättegulligt, som är sånt här mobilsmycke som man kan sätta på telefonen. Sen så fick jag 3 stycken hårspännen. Och de ser ut så här. Ett gult, ett lila och ett rosa. Och de här hårspännena funkar så här att man viker dem så här kring håret. Och så viker man så. Och så sitter de fast. Så här ser det ut på. Ja. Sen så fick jag en parfym som hon har gjort själv. Och jag vet, det ser ut som ett nagellack och det är i en nagellacksburk. Men det är en hemmagjord parfym. Och att jag vet det är för att jag har skypat med henne och hon sa att hon har gjort en parfym och den ser ut så här. Och den luktar faktiskt väldigt gott. Jag ska försöka beskriva hur den luktar. Det luktar som fräscht och så här blomdoft och så jordgubb också. Så den luktar väldigt gott i alla fall. Så då, det är ganska praktiskt att ha en sån här burk, för att då kan man bara ta penseln och pensla på så här på halsen. Så den fick jag också. Sen det sista jag fick var 4 stycken sudd. Och det första suddet var ett sånt här vitt. Med lite mönster på så här. Så ser det ut.
Det andra var ett sudd som hon har gjort själv. Som är lila med lite orange på så här. Och det tredje var en sån här glass, en pinglass som ser ut så här. Och den är jättegullig. Det är så här gul och så kan man ta loss så här olika delar, så då kan man ta loss det här över och så det vita kan man ta loss från pinnen. Så det är jättegulligt sudd. Så ser det ut. Och det här andra glassuddet som ser ut så här, och det är en brun strut och så är det en sån här brun chokladglass och de kan man också dela från varandra. Så ja, det här var det som jag fick med posten den här gången. Och jag såg på min förra postvideo så var det många som undrade hur man kan få tag på min adress och så vidare. Saken är den att man måste ta kontakt med mig antingen på Kik eller på Skype. Ja, eller på Facebook om man har det liksom, eller om man kan få tag på mig där. På Kik så heter jag Vilmisen99. Och det heter jag på Skype också. Jag tror nog att Skype är bättre än Kik. För att då kan jag videochatta och då ser jag vem personen är och sådär. Så i sådana fall, om jag lär känna personen och sådär bra, så får den min adress. Det är väl så det fungerar. Jag ger bara inte ut min adress sådär hux flux, utan jag vill lära känna personen först. Så jag vet vem den är och så. Det var den här videon i alla fall. Så ses vi i nästa video och på bloggen. Hejdå!